Hallå hallå. The Jinks och välkomna till vulkanoblock. Oh yes, hörrni, idag så ska vi vi ska, vi ska vi ska göra heta grejer idag. Väldigt heta grejer. Vi ska försöka i alla fall. Eh, sen får vi se om vi kommer så långt. Eh, det jag tänker mig så här, är vi behöver göra saker som ehm, ehm, som sagt, det kommer bli lite hetare än vanligt hörni. Eh, och gillar ni Vulcaneblock. Glöm inte att prenumerera, glöm inte att trycka en att upp och glöm inte att ringklockan för vi kör igång direkt hörni. Eh, den där, där borta. Eh, den här, den står ju mitt på lavan här och eh, den ger oss sticks och allting så här. Men den, mm, om vi slänger in någonting här i Rotary grinder Jag vet inte om den gör någonting där, men då ser ni att outputen här når inte en upp för att den här ska kunna köras. Um, så jag vet inte om, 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 om vi kan fixa Ni ser där. Temperaturen är bara 64, men den krävs vad är det, 80, 80 grader. Så att... Um, det, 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 det ska vi försöka göra då. Och då tänker jag mig så här. Um, vi i förra avsnittet um, höll ju på med de här blocken. Um, så att vi kunde göra såna här. De här. Uh, och de här i sin tur blev ju Azol ingått. Och um, U, om um, vi då gör såna här... Um, vänta nu, nu ska jag se. Om um, vi gör där, uh, U på dem, så kunde vi använda de här till... Raw Mystic Iron, cool. Um, men vi kunde göra um, så det blev Clay. Clay, de här. Och för att göra Clay, så måste, var vi tvungna då att använda... De här och göra det i den här. Och i den här så krävdes ju då Rockcore. Um, men Compressed Clay ger oss nio sådana. Så att uh, Rockcore. -en... Jag kommer fasen inte ihåg vad vi skulle, vad skulle vi ha dem där till då? <laughs> Jag bara står här och ordbajsar lite grann. gravityblocken kan det vara den vi behövde för att göra... Ja, där! Vi behövde ha de här för att göra gravityblocken och gravityblocken i sig då, gjorde ju då... Clayen. Ähm, äh, Så i... Var satte vi Clayen? Den då? <laughs> Vad gjorde vi av dig? Ähm... Skitsamma, vi har clay i alla fall så att, så att vi, vi, vi kan göra det i alla fall. Eh, jag kanske har lagt in den i någon av de här. Någon av de här kanske innehåller den här lilla saken då. Eh, men det är inte det vi ska göra idag. Vi, vi ska göra, vi ska gå vidare i questen. Jag bara talar om lite grann vad vi skulle göra. Så att jag tänker, om vi går den här rutten. Så måste vi ha en nether crystal och netherkristallen, den får vi om vi tossar kristall i netherportalen, Då får vi en sån där då va? Mm. Och eh, då får vi en speedy hopper. Och speedy hopper har jag ju redan gjort en stycket. Men eh, sen har vi den här heatblocken och heatblocken det är här klejen kommer in. Då är terrakotta. Då ska vi smälta upp dem där eh, och sen behöver vi bricken. Det är ju en clay till dem och så där och sen har vi nederkristallen i mitten och då blir det fyra hitblock. och jag tror, jag tror mina vänner, att om vi lägger en hitblock under de här så tror jag att det kommer bli funka och det är det vi ska testa idag. Så att jag tycker att vi, vi, vi måste påbörja detta direkt då ju. Så det vi måste göra, vi måste ju ha en nederportal. och hur gör vi en portal då? Mm, jag sökte lite grann innan här på um, neder och det var det här jag kom fram till. Det här är neder liksom. Så klickar vi på... Eh, inte nether, obsidian. Om vi söker på obsidian då. Eh, vi kan göra obsidian ingots. Det här är ju faktiskt coola När iron och mm, obsidian ger oss obsidian with iron. Som vi sen smälter för att få en obsidian ingot. Och den där är ju jäkligt cool faktiskt. <laughs> vad är det här? Obsidian skull uh, Men det är ju inte det vi ska göra nu. Vi vill we'll freeze nearby water to ice or snow. Um, smooth? Uh, sure, vad är det här? With... Hmm, vänta lite. Vänta lite nu. Assolmesch. Den sån här kan vi göra och om vi då använder den här Will freeze nearby water to ice or snow, and nearby lava to obsidian. Only works at night. Consume 10 energy per operation. Ingen aning vad det är. Men om vi, om vi testar göra en sån där, så behöver vi göra då de här. Och det där gjorde vi med en shard of root of life. Och frågan är om att vi hade en root of life nånstans eh, där. Så att om vi då gör de här, två stycken i där så, så får vi de där och om vi då smälter... Skulle vi smälta de där också? Um, hmm. Nu har vi ingen kol heller. Attans bananer! Uh, men... Um, hmm, hmm, hmm. Vi kan använda dem. Så om vi då smackar in dem där och sätter in dem så, så ska vi se receptet på det här. Då behöver vi ha de här. Vi behöver ha short of... Mm -hmm. De är helvita. Vi har en shard of born night. Så att det vi måste göra då, det är att vi måste ju ha... Där. Eh, om vi tar två sådana. Eh, Suttar in dem så blir det 18 stycken. Ta din här. Smacka in dem där. Jag tror vi slänger dem här istället. Så. Uh, och sen... Nej, nej, nej. Där ska ni ligga. Och den där. Smack! Fick vi någon va? Ja, vi fick vitt. Bra. Uh, då... Um, vi behöver ha en klej också. Så att en, en clay måste ju offra um, där. Så. Vi börjar med dem så länge, för vi vet inte om det här funkar. Annars, funkar detta så kan det ju vara riktigt, riktigt användbart faktiskt. För då behöver vi inte hälla ut vatten och sånt i lavan och det, det vill jag inte riktigt. Så vi behöver ha assault ingot och det kan vi få. Det kan vi få med en sån. Bam! Och då har vi, vi saknas en terrakotta och den har vi där och sen behöver vi då göra en sån här. Inte en sån, men en sån där. Så det är sten och... Um, där, boom, så där uh, Boom, där. Den här vill jag ju inte då sätta här nere. Utan sätter jag den här. Så. Um, och så gör vi så här. Frågan är då, hur kan vi tillverka lava på någonting? På något sätt. Um, det kan vi. Vi kan göra lava. Um, två stycken. Så att om vi, om vi då tar ner dem här. Uh, så här, Och så sätter vi... Uh, uh, en kobbel där. Och så sätter vi fyra... HOLEMOLE! Vad händer nu? Och då har vi lava! Och det går ju fort med. Eh, och lavan i sig ska ju då... Den här behöver ju ha energi. Oh. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Den behöver ha energi. Eh, och då behöver vi göra en... Eller? <laughs> den här. Will freeze. Consumes ten energy per operation. Craft, uh, craft Tweaker cr uh, craft twicker, cr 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 craft. <laughs> craft. As I say, have we got no a craft twacker? Twacker. It can't be called that. Där, ”freezer”. Ehm... Um. Åh! Oh! Kan jag plocka upp saker så? Va? Nej! Har jag inte ens sett? Den här står ju snett då ju. Den ska ju stå så. Nej, vad coolt. Nej, vad coolt. Okej, okay. uh, då har vi lava där i. Uh. Men då är frågan, hur kan vi, kan vi göra den till eh, obsidian då? Så det är ju det vi vill. Eh, så att om vi har vatten där och så gör vi så, blir det kobbel då? Här. Då blir det kobbel där. Det är precis. här är skitbra. Det här är skitbra. Eh, för då, eh, då får jag göra tio stycken sådana här omgångar. Eh, så den här kan vi ta bort. Eh, så. Eh, där. Ice Bucket Challenge och tillbaka med en sån där. Och det gick fort. <laughs> Jäklar var det gick fort! Mm. <laughs> alltså gick det så jäkla fort alltså? Ja, ah, det kanske är den här som redan hade energin i sig. Alright, jag fixar i ordning de där i alla fall. Alla mina blommor bara dog. De bara dog. <laughs> Eller, de, de, alla de här bara lå här och, och, och flöt. Alright, um, så det vi ska göra då. Uh, jag sätter upp min portal där. Uh, och vi ska tända den. Och då är frågan, uh, hur tänder vi den? Vi behöver ha ett järn. Uh, och det är du din lilla räcka som tog sönder dem. <laughs> Vilken gris. Vilken grit Där, där. En sån behöver vi. Eh, som vi redan hade på oss. Eh, så att frågan är om vi kan göra en, en sån här. Det kan vi. Bra. Kan vi tända upp portalen precis som vanligt också? Bam! Det kan vi. Oh yes. Jag tror inte vi kan gå in i den där hörni. Jag tror faktiskt att vi kan göra. Eh, så, eh, vi skulle kunna lägga av oss lite grejer. Eh, så om vi, om vi kan, så skulle jag bli jättans glad om vi kunde göra några sådana. Eh, Sådär, vi kastar ut dem så. Vanliga kistor. Jag har ingen aning om de brinner där nere, men här uppe brinner de inte alls i alla fall. Så att jag tror vi ska börja flytta upp alla våra grejer hit upp och sen ska vi bygga något slags... Eh, eh, ska, vad heter det? Något ställe vi kan använda här uppe. Så där, vi har mat eh, där, men vi behöver ha den maten också, för jag tror inte vi har ätit en sån bitten fudge. Eller kanske vi gjorde i förra avsnittet. Så eh, där, vi måste få upp vårt liv. Bra. Så nu så, nu ska vi kasta in de, eh, kristaller i den där. Och det var ju de här, va? så att jag tror vi tar alla tre där. Jag har ingen aning om vi behöver ha alla tre, men eh, varför inte? Vi kör. Hohohoho. Frågan är, frågan är om vi kan, kan vi gå in i den här? Jag tror inte vi kan det. Mm. Nej, icke så icke Men vi har de här i alla fall. Det innebär ju då att vi kan få en sån där Speedy Hopper, men vi kan göra en sån här Heater. Eh, så att det vi behöver ha då, det är ju de här... De. Sådär. Vi behöver ha två stycken, såna måste ju konverteras. Sen, fyra stycken. Räcker det tror ni? Räcker det tror ni? Nej, vi behöver ha två stycken. Två stycken såna här. Smack boink. Så. Ni får koka i den där. Så. Vänta. Vi har ju en här med. Där kan du koka. Men vi behöver ha någonting som gör att vi kan koka upp dem och det har vi ju inte. Det har vi visst det. Uh, så. Um, där. så. Uh, de där blir skitbra. Så. Uh, då ska vi se. Uh, heater. Uh, ingen sån. Utan en sån här heatblock. Heatblock. Um, heatblock. Den. Så då är det ju de här vi saknar och de kommer ju där. Så jag tror att vi kunde slänga in några där också så bör det ju gå dubbelt så fort. vi behöver ha tre stycken till. Det kommer bli så bra det här tror jag. Tänk om det inte funkar? Vilket antiklimax det blir då. <laughs> ah, shit. Där. En till. Vem blir först? Jag tror på den här. Mm, bam och så tar vi ut dem så vi tar ut dig där. Tackar. Heatblock. Där. Bam. Fyra stycken. Mm, mm, mm. Där och då får vi åtta sådana. Um, obtain by right clicking heatblock with a flint and steel. Just be careful. Okej. Okay, um, flint and steel. Har vi en flint and steel? Ja, det har vi här uppe. för Vi la ju ut oss det uh, i den här. Uh, men vi skulle det står det. Be careful. Uh, och då frågar de. Undrar vad de menas med, menar med det? Uh, så att om vi sätter den där. Uh, uh, så. Bara inte explodutta här nu. Ja, ah, det gjorde du den. <laughs> Men vi fick en sån i alla fall. Warmcore. Uh, warmcore. Uh, ge oss då. Och den här. Så nu har vi den här freezern. Uh, och den har vi inte på men den har vi redan gjort. Så att jag tror att om vi bara tar den här. Eh, boink. Så, så får vi också. Eh, oxor. Där, Boink. Och sen har vi power crystal. Power crystal. Eh, är ingen reset på den. Men. Det är en sak kvar, mina vänner. Det är en sak kvar. Eh, och det är ju den här heatblocken. Om vi sätter den där. Det gör inte ont när man går på den, men vi ska se om det här funkar. Min teori Min teori är att båda de här ska kunna användas på den här. Och eh, på så sätt, router grinder, spelar ingen roll vilket håll vi sätter den. Eh, så. Mm, där. Oh. Temperature 30. Måste vi ha lava under den? Är det så? Och så alltså bli, blir den varm eller någonting kanske. Mm. Uh, eller är det hi? Vänta lite nu. Den här Magmatic Arrow Heater. Aj uh, aj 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 Jäkla vad det gör runt. Uh, så uh, där. Max så. Sätter det här så länge. Varför funkar inte det här då? Uh, för sätt. Jag, den ska vara överlava. lava, men Heatern. Earthwell? Vad händer om jag sätter en sån här? Där. Nada, sip nothing. Hmm. Jag har nu kollat hur den här funkar och den funkar inte alls så som jag tänkte att den skulle funka. Den ska ge värme till den här. Men! Eh, det vi kan göra med den här är så jäkla coolt. Och det kommer liksom om något avsnitt så kommer vi använda den här och eh, det kommer innefatta att vi kommer kunna göra saker blixtsnabbt. Jag alltså säger blixtsnabbt. Instant. Ni kommer få se. Ni kommer få se. Så den här eh, kommer jag plocka ner. Eller inte just den här, men här, här under har jag satt lavablock i alla fall nu var nära ögat. Eh, så Så att eh, root Grand Heat Magnetic, där Den där. Den får stå där. Så att vi har en lava under den i alla fall. Eh, så och sen där. Schmack, så. Eh, den här ger ju då ström upp. precis som innan. Men vi kom ju. Jag satte ett block där under den. Eh, eh, vi kom ju en bra bit ändå i alla fall. Vi fick upp nederportalen. Eh, vi fick upp. Eh, Eh, de här grejerna och jag tror vi är på g här nu. Eh, skitkul. Hörni, gillar ni Volkanen block? Glöm inte att trycka en eh, prenumeration, en tumme upp och ringklockan så ses vi i nästa avsnitt som kommer imorgon. Jag vet inte vad det blir, men det får ni se. Ha det bra. Hej då!